Так. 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 Spoiled. Spoiled. Spoiled with kisses. We love it. Bye-bye. Ja, det är jag. Den här versen handlar verkligen om mig, eller? Det lät den fötter stå. Och det gör den. Och det har jag, ja. Jag är så tajt. Du förstår. Om det går packade. Helt seriös. Abo, vad du skön. Ingen photoshot och bling bling. Helt att du är riktigt ting. Alltså den här känslan jag har i min kropp, den går inte att beskriva, är så lycklig och jag... Ja, ni som känner mig, ni vet när jag gråter lätt av glädje. Jag är så lycklig. I'm so happy. I'm glad.